Många är upprörda över Sverigedemokraternas förslag kring att dra in bidrag för alla som inte är svenska medborgare eller ESS-medborgare. Och det är med all rätta. Det är ett väldigt dumt förslag med många bottnar i. Men många tänker inte hela vägen vad det här förslaget faktiskt också syftar till. För visst är det så att förslaget handlar om att Sverigedemokraterna inte gillar utlänningar. Det är liksom grunden i det. Men eftersom de nu inte vill, inom citationstecken, lämna EU längre, så måste de ju hitta en lösning som funkar, och då måste de låta de här ESS-medborgarna också få bidrag, för annars kommer de bryta mot EU-rätten. Så i grund och botten är det att de gillar liksom inte muslimer till exempel, och det är det mycket av förslaget handlar om. Men där är en annan grej också som faktiskt ligger i det här förslaget. Sverigedemokraterna är fullt medvetna om att vi inte kommer kunna kasta ut alla som inte är svenska medborgare eller ESS-medborgare ur landet. Det finns jättemånga skäl till att så inte skulle gå. Till exempel det faktum att vi skulle bryta mot massa internationella konventioner och att massa länder inte skulle ta emot de här medborgarna som då är medborgare i andra länder. Så konsekvensen skulle bli att vi får massor av fattiga människor som kan ta jobb i Sverige till lägre lön än vad som är fallet idag. Och det är det här som är så attraktivt för Sverigedemokraterna och även Moderaterna. För genom att sätta en press neråt på lönerna så slår man sönder stora delar av fackföreningsrörelsen. Man slår sönder välfärdsstaten, och det är en våt dröm för högerpartier att ha ett så kallat låglöneproletariat som tar vilka jobb som helst till vilka anställningsförhållanden som helst, eftersom de är desperata. Vi socialdemokrater tycker att välfärdsstatens funktion ska vara att se till att värna alla människors värde och se till att hjälpa människor till drägliga liv. Och det gör vi genom bland annat att se till att vi inte dumpar löner. Sverigedemokraternas förslag skulle slå rakt in i den svenska modellen. Så absolut, det är samma gamla rasism som Sverigedemokraterna alltid sysslar med. Men där finns flera bottnar, och det gäller att se det. För då förstår man också vems intresse Sverigedemokraterna verkligen springer när de lägger sina förslag. Har du tittat så här länge så kan du ju följa min sida också. Dela gärna inlägget. Jag tror det är viktigt att vi lyfter fram vad Sverigedemokraterna är för ett parti och vad de verkligen tjänar för intressen.